out the sounds. Pictures. Oops. Annika, titta, pappa. Look na. Titta, Alex. Annika. Just give me the phone and see what Look, happens. oh, look. Look, Hey, Annika. Annika. Hej Annika, vad du är söt. Ja, du är så söt. Oj, vad du är söt. Ja, du är väldigt söt. Ja, du är så söt. Oj, Annika, vad du är fin. Watch na. Annika. Ano na? Annika, titta. Pappa. Kiss pappa. Tangan pa na. Kiss pappa. Kasi Kiss, Papa. magpatuak-tuak pa mga Hey. kirayin. Oj.